Nu ska jag fixa det här. Absolut måste man ha. Det är nödvändigt. Ja, då, och torkar man. Här. Måste torka rent här. Så. Ja. Så, och så har vi den här så. Det är det här det går ut på. Såna här grejer. Man ska köra med sånt här. Ja, jag är inte så hemma på det här, men jag får försöka. Nu är det tvättat. Ja, titta bort. Hugg i bara. Kan vi se. Dela i fyra, så. Ja, då kör vi. Ja, men stå still då, människa. Stå still, människa. Men stå still. Och så skjuter man i det här bara. Sakta. Så det inte gör ont. Gör det ont? Vita plutt för ett liv i rörelse. Ett självklart val för dina muskler och leder. Och så drar vi utan. Sådär. Och så bara torkar man av lite snyggt så här bara. Har ni sett? Har man varit doktor? Oj. Det är asroligt det. Ja, men nu är klart. Det är klart. Jag fixar. Nu är klart. Var inte så jävla ledsen nu eller? Nu är det gjort det här. Man kan allting tror jag.